Då ska ni vara väl hjärtligt välkomna till ett avsnitt av Ultimate Guitar Gear Podcast. Jag heter Ulf Edelang. Och jag heter Fredrik Heghammar. Mm. Vad ska vi prata om idag? Att... Jo, i, idag ska vi prata om hur är det med moralen. Mm, spännande. Mm. Och, big, och från fölster har vi då litet inspel om starkare med reverb och tremolo. Ja, hur viktigt är det? Ja, precis. Och sen då i veckans pryl så har vi en liten goding från Nobels, nämligen deras ODR1 Mini. Ja, den förtjänar lite rampljus. Ja, häng med. Ja, ja. hur är det med moralen, Ulf Edelön? <laughs> ja, det kan man fråga sig faktiskt. Ja, ja. Nej, men vi ska mm. prata lite kring det här för att ehm... Eh, vi letar ju ständigt ämnen för podden såklart. Eh, och vi snappar upp eh, en hel del här och där och vi får lite tips ibland också. Det får ni gärna mm. fortsätta skicka in om ni vill att vi ska prata om något speciellt. Mm. Och man kan väl också säga att eh, du har ju varit väldigt busy här de nästa tiderna eftersom du har öppnat en butik. Mm. En gitarrbutik. Eh, eh, så att av förekommande anledning så har vi fått gräva eh, djupt i, i, i gömmen efter lite mm. ämnen. Mm. Men då, när vi höll på att gräva som djupast, så såg vi ljuset i tunneln eh, i en grupp där var någon som postade eh, det här med Gibson och Chibson. Ja, vi har ju varit inne på det här med vårt falskloggat avsnitt, men vi tänkte att vi skulle gräva lite djupare och parallellt. Om ja, men detta. precis, för den här mm. frågeställningen, jag ska citera på engelska då. Mm -hmm. Så, so if the fakes are getting as good as the real ones, does it become a question of morality? regarding whatever you get a chips on or gibson. If both are identical, where do you draw the line? Mm. Det tyckte jag var spännande. Ja. Då handlar det inte om att logga och hitta och dit, utan det handlar det väl liksom moraliskt, men egentligen mot vem, är det mot sig själv? själv då eller? För att om det står som på den så är det ju inte... Oh, men, ja, nej, alltså... men Men liksom, vad tänker du på när du läser det? För att jag, mig blommade det upp så här, åh oh, det här kan vi prata om, tänkte ja. jag. Alltså, jag, jag. Alltså, jag förstår frågeställningen det här med liksom att det, det kommer eh, gitarrer som ser likadant ut, som nästan minus någon bokstav heter samma sak. Eh, och än så länge har det ju aldrig varit en issue, därför att de har varit ganska dåliga jämfört mot originalet, utan Issuen som kommer upp kanske då är ju när de här så kallade kopiorna eller vad man så kallar dem eh, börjar bli lika bra som originalen. Eh, jag, jag personligen ser inte det här, alltså, jag, jag funderar lite grann på det här att, ja, nu, nu är Chipson lika bra, men låt oss leka med tanken att, att Kina-tillverkare, Gibson-kopior blir lika bra som Gibson egna gitarrer. Mm. Och, eh, och sådär, men, men jag tror att för gemene gitarrkonsument, så, så det är lite grann som klockor och bilar och sånt. Det finns alltid ett original. Mm. Och det finns alltid en känsla i att äga det som på något sätt är grunden till det hela. Jag så men, att, så, att, så, så att det finns den här grejen att okej, okay, jag vill ha en gitarr. Frågan är om ja. det är någon moralisk fråga eller inte, tänker jag. För att, mm. äh, jag, jag tänkte när jag läste den där, att, oj vad spännande att prata om moral mm. i den här världen vi lever i. som, mm. som man kanske får, eh, ja, men det går inte en sekund eh, om man sätter på radion eller tittar på tvn där, där man kan ifrågasätta människors moral mm. i, i dagens samhälle om man säger så. Ja, men precis. Eh, och då tänkte jag så här, ja oh, vad spännande. Men sen, sen när jag tänkte på det här Chibs, som han säger, om, de, om man då Chibson gör fakes, om vi mm. säger så, mm. men det står ju Chibson på den och ja. sånt. Mm. Eh, och så har vi en Gibson, och då frågar jag så här, om de är lika bra, är det frågan om moral då? Men då tänker jag så här. Om vi byter bort Gibson. Mm. Och så tar vi in en, en, en Greco. Mm. Se exakt likadant. Vi har en Greco och en Les Paul. Mm. Standard båda två. Mm. Där Grecon i många fall redan nu är, överträffar kvaliteten och spelbarhet på många Gibson, ska vi kunna säga. Mm. Mm. Då är det ju väl ingen moralisk fråga egentligen. Då är det väl mer så här. Ja, men vill jag ha originalet eller vill jag ha en, en, en inspirerad av originalet eh, kopia, om man får kalla det så, ett annat varumärke som faktiskt är bättre? Det är ingen moralisk fråga väl? Nej, alltså moralen tror jag kommer in när du gör, när du tar exakta kopior, när det står Gibson. På, ja, när det är falskloggat. Det är falskloggat ja. och när det är liksom en, en fake ja. av en, en grej, då kommer det här moraliskt in. Annars så, alltså det här med att du har då ett ikoniskt märke och en ikonisk mm. modell. Och att då folk kopierar det. Men så, så, så har det alltid sett ut, oavsett vad det är för pryl eller vad det är för någonting. Så har det har alltid varit så att någon har gått i bräschen för någonting, oavsett mm. om det är en diskmaskin, bil eller en gitarr. Och alla vill ha den och den används av massa. Och då tittar konkurrenterna på, vad det är för någonting som är så gångbart, kommersiellt gångbart? Och så kopierar man så mycket som man och kan och vill. Ja. En del kopierar bara lite, andra kopierar mycket. Och det är en ganska naturligt sätt för en konkurrent att plocka det bästa av någon som har gått i bräschen för någon produkt. Och jag ser inte någon skillnad i, alltså PRS till exempel blev stämda av Gibson för att de tyckte att de kom för nära och oh. De vann ju inte och vi kan alla tycka att ja, men det var väl inte de var inte ens i närheten. Men, men där hade liksom PRS lånat mycket. Ja, men de har ju mm -hmm. en modell som kallas McCarthy, som då var Gibsons chef under de här gyllene och sånt. Uh, alltså, moral tror jag inte kommer in när det gäller produkter som blir inspirerats Men ju närmare du kopierar, ju närmare tills du kommer till en rätt av oh. fake, Där kommer moralen in tycker jag. Okej. Okay. Mm. Uh. Ett annat moraliskt dilemma som kanske är större, ja. för mig i alla fall, det är väl då om en Gibson, nu är det varumärke och massa saker, också, men mm. vi tänker en handbyggd gitarr då, som mm. Gibson faktiskt är, mm. som kostar lite för mycket just nu kan man tycka. Mm. Vad kostar de, du som är grosshandlare? Ja, det beror på. Alltså en standard. En standard ligger på 30-40 000 någonstans. Ja, mm. mer 40 än 30 va? Ja, mittemellan typ. Ja, Okej. Okay. Ja. Mm. En chip som kanske kostar 5. Mm. Då kan moralen säga att det ska inte gå att göra den där gitarren för 5 000 kronor. Mm. Och då är det ju en moralisk dilemma av att köpa en produkt som man vet att någon underbetald stackare har stått och tagit fram. Så ja. jag mer. Där är en moralisk fråga man kan ställa sig istället. Ja, och, och, den, och den är egentligen på sitt sätt intressantare därför att och, och, den, och då ska vi säga att gitarrerna är väl kanske den som en promille jämfört med billiga kläder. Ja, ja, ja billiga, men billiga nu elektronik. håller vi oss inom ja, gitarrer. Men, ja, men precis. Ja, men, och, och det där är en etisk och moralisk eh, hänsynstagande som att det här, och det, alltså, när vi har haft den här liksom, produktionen från Asien i så många år, mm. där vi har vant oss vid ett, ett kostnadsläge som är så lågt. Mm. Eh, så att jag, ja. Ja, det, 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 är inte, det är inte helt lätt att svara på. Men, men, men jag ser liksom om, om jag har svårt, jag har inte testat någon chips som för 50 spänn som har varit lika bra som en. Nej, nej. Så, nej. Så, att, så att, jag tror mer på men att. Jag har, det, jag har ju testat flera grekos som har varit bättre än Les Paul. Ja, fast greco är mycket dyrare, är de inte det? Jo, jo, ja. men ändå, den, du kan ju få en greco under 10 000. Ja. Kanske ja. inte ny då, men alltså Nej. en begagnad då. Om, ja. så. Eh, och då om vi går, drar tillbaka till den tiden när de hade sin storhetstid, då var ju också det kanske billigare att tillverka i Asien. Nu är det ju för dyrt i Asien, mm. så nu går man till andra länder. Ja. Men, men, men att, jag menar den här moraliska frågan, hur vidare du spelar på ett original eller inte, ligger väl kanske mer i hur, hur, hur tillverkas den, hur tas den fram? Vad är, och, och nästa moraliska dilemma är, vad, finns det för, vad är det för material i den? Ja. Ja, och, och, och priset är en sak, och det här med att det har kanske en underbetald arbets, arbetskraft eh, kontra någon som är då fackligt ansluten i ett västerländskt land, USA till exempel. Då. Eh, jag tror att vi människor kanske borde fundera mer generellt sett, liksom, vad vi, hur vi konsumerar saker och ting. Och vi gör ju inte riktigt det, för att vi konsumerar utan att egentligen tänka på det. Och vi har, ja, men just, nu är räntorna höga och det är inflation. Så att nu är det tufft. Att betala tre, fyra gånger mer för någonting för att det ska kännas moraliskt rätt är ju direkt i konkurrens till vad man har för plånbok. Liksom. Mm. Uh, men den frågeställningen är jätte, jätteintressant. Och, uh, och sen kommer det här med material också. Att är det så att det är mindre noggrant med Eh, sourcing av trä och Cites eh, och allting sånt. När de här kopiorna dyker upp kontra då de etablerade tillverkarna som har, gör det by the book så att säga. Mm. Men jag har ju svårt att tänka mig att en, en chip som för 50 000 spänn har ens riktig mahogny i sig. Liksom. Eller är det någonstans substitut? Jag vet inte. Men okej, jag tar ett mm. annat moraliskt dilemma. Ja. Låt säga att vi hade nu gjort den här podden live och vi hade hundra stycken personer i publiken. Så mm. hade vi sagt så här, vilka här inne har en gitarr med eh, eh, Rosewood-greppreda? Mm. Ja, då kanske hälften eller 75% hade räckt upp handen. Mm. Och så hade vi ställt frågan, hur många av de instrumenterna är, är, är nyare än 1947? Ja, det hade, Troligtvis de flesta händer fortfarande varit ja, uppe. Ja. Uh, och hur många av er som har då, uh, de här gitarrerna har CITES-intyg till era gitarrer? Mm. Då hade händerna åkt ner. Oh, okay. Det är en svår, mm. väldigt mm. svår grej. Och Jag tänker att moralen kan ju dyka upp ibland också. Och, uh, alltså moral och lagligt kan ju gå hand i hand. Lite. Jag tänker mig att köpa gitarr som har uh, omlackade serienummer borta. Och mm. För handlare så är det en no-no att köpa en gitarr som Ska ha ett serienummer där serienumret är borta. Men ja, det är ja, ett eh, varningsflagg om inte ja, allt Ja, liksom. mm. och jag har nog köpt... Nej, då, Jo, då har jag visst det. Jag köpte en gitarr en gång, som, men den var verifierad på annat sätt. För den var ju om... den hade haft ett näckjobb så att säga. Mm, mm. Men... Eh, ja, men det där är svårt ibland. Ja, men, men vi har ju, om man säger moral, vi har ju liksom, vi har ju två stycken eh, förstärka brands som eh som har hamnat i lite dubiösa sammanhang. skulle man, ska man kunna säga. Ja. Och två, alltså två... Där ena är lite smutsigare än den andra. Ja, precis. Och igen, den ena kanske inte är jättesmutsig, men den andra är ganska smutsig. Eller, och det tycker vi kan diskutera lite grann. Och det här är då våra liksom, ur ur butik och vi snackar naturligtvis om Dumble och Trainwreck. Ska vi börja med Trainwreck då, där, ja. där jag liksom vet lite mer om ja, det? Men precis. Så ja, precis. Nej, men Trainwreck eh, kan man ju köpa idag. Mm. Man kan eh, köpa... Eh, Trainwreck och det då saluförs som att det görs av eh, dödsboet mm. eller med godkännande av dödsboet. Och det, mm. så är det ju. Mm. Det är inget fish där alls han alls. Han eh, JM, eller vad han heter, som man kallar sig. Ja, JM. JM, Är ja, En ja. snubbe som bygger då med familjens... Blessing. Ja, alltså, alltså legalt och allting sånt. Ja, ja, ja. ja, ja absolut. Och jag gissar mm. att de får en viss summa hit och dit. Mm. Eh, för att då bär, bär lägger sitt eh, vidare hit och dit. Och det är inget moraliskt dilemma alls med det egentligen. Mm. Det enda moraliska dilemmat är att jag pratade med Ken Fisher... Ja men några veckor innan han dog. Mm. Och det där var någonting som han absolut inte ville. Man skulle kunna säga så här, det är inte ett legalt dilemma, men det är ett moraliskt dilemma. Ja, det, för mig är det det. Ja. Jag, jag skulle ju aldrig köpa en sån. Nej, Nej man Ken Fischer, de, dels var ju det faktumen att, att, uh, att förstärkarna var tweakade och super, super noggrant byggda för att låta precis som Ken Fisher ville. Mm. Så att det innebär att hans öron och hans fingrar och hans person var en, helt, alltså var en direkt förutsättning för att det skulle kunna bli en train wreck förstärkare mm. och, han, och det var väl så att han inte ville att... Ja, han, absolut. Ja, ja. Nej, han ville mm. inte och han, mm. han sa det är ingen annan som kan heller. Nej, Det är, det är bara larvigt och ja. det, det har han ju rätt i. Eh, om, om någon annan bygger bättre, ja så må det vara men det är ingen som kan bygga som han. Nej, eh, ja, det, blir, det kanske blir annorlunda. Ja, men det men blir han inte så. ville verkligen inte det där. Mm. Vi pratade ganska mycket om det för att han var ju dödssjuk. Liksom. Mm. Han visste att han skulle dö. Liksom. Mm. Mm. Och han ville inte det. Men ändå då, alltså, det var, liket var nästan lite kallt innan de började. Liksom. Mm. Och det, det, det har jag problem med men det var bara för att jag så, har ju så personlig relation med honom. Ja. Och tycker så här, för fan liksom. Mm. Och det där ser man ganska ofta, tycker jag, liksom, att, att viljan hos någon som går bort, som har haft någon form av verksamhet och sånt, eh, jag men, oavsett, jag menar, jag vet, jag vet men, Henriks familj, som finns olika fraktioner och hur man ja. ger ut grejer och licensierar grejer hit och dit. Och, men, du vet, och, och det är jättevanligt mm. att någon artist, eller någon som i det här fallet, då, en, en designer, och byggare, gå bort och sen så är folk runt i Kingarong som kanske inte varit involverade överhuvudtaget i det han har gjort innan. Mm. Helt plötsligt eh, ja. kan han lukta pengar. Mm. Men i det här fallet så var det ändå familjen som, som godkänner JMs tillverkning. Av, ja, och folk ja. köper dem och folk säger att de har en wreck Ja, mm. det kan man säga att de har men Mm. Det har de ju verkligen inte. Nej, alltså, och Det jag har hört är att folk säger att den låter jättebra. Ja, absolut. Men, men, men så, än en gång, liksom, om det inte är Ken Fisher som har byggt den så är det inte en riktig... Nej. Och då skulle man kunna tänka med... Mm. Ja, men, Marshall, Jim Marshall dog i Marshall. Ja, men det är liksom det är en annan skala på något sätt. Ja, och, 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 det där, var inte Jim som byggde dem. Nej, och där har du nog, där har du nog grejen. liksom att... att eh, Ken Fisher byggde alla trainwrecks. Från början till slut, tweaken in till perfekt. Medan då Marshall, Jim Marshall byggde aldrig en enda stärkare. Nej. Utan det var Ken Bran och sen så vidare, och så vidare. När den blev lite liksom mer industri. Så att det var ju mer ett namn. Och sen så var det många andra medarbetare som tog fram designer. Och sen så utvecklades de starkarna. Mm. Uh, och, och det är lite grann som Gibson, Fender eller vad som helst. De här större företagen som, det finns ingen person som har varit den som har gjort grejerna och som är en förutsättning för att det ska låta som en Gibson eller Fender. Utan det är mm. ett större, så att där finns det egentligen inte det moraliska dilemmat. Sen kan man ju tycka liksom att en Gibson idag eller en Fender idag har ju egentligen ingenting med 50-talsvarianterna att göra. Liksom. Och Det har att göra med tillverkningssätt och allting mm. sånt. Men, men där finns det ju varken något legalt eller moraliskt dilemma egentligen. Men det gör ju det här, tycker jag, när det gäller trainwreck. Ja, men precis. Mm. Om, om vi ska hoppa över till den andra giganten då. Mm. Så var det ju liksom så här. Det var, fanns ju ett, ett svävande moraliskt dilemma när man då fick chansen för de lyckliga få att köpa en. Dumbbell förstärker. Mm. Vi pratar om Howard Dumble då. Mm. Howard Alexander Dumble. Ja, precis. Mm. För att hans förstärkare kostar ju ungefär, om man ska köpa på second hand-marknaden då, mm. andrahandsmarknaden, kostar ju de ju närmare en miljon. Mm. Eh, mellan en halv och en miljon, helt enkelt. Eh, men det kostar de ju inte att köpa av honom. Nej. Så då kan man tänka sig, om man nu var så lyckligt lottad att man blev presenterad för honom, Att man var ju tvungen att åka dit och spela för honom och hit och dit och sådär. Det handlade inte om att han skulle godkänna på så sätt, utan för att han skulle kunna bygga en mm. den perfekta ultimata förstärken till dig. Och han var, jag tror också han var petig med att få en personlig kontakt med mm. de som köpte. 100%, det var ju det han levde för. Mm. Men då köper du en ja, för en fraktion av vad de var värda när du åkte därifrån med Det, mm. det måste ju ha varit ett jobbigt eh, dilemma för några, tänker jag. Ja, för, för när han levde så hade han ju också ett kontrakt där han skrev att, eh, ja, nu har du beställt en förstärkare, om du, om du liksom ringer mig eller stöter på mig eller stör mig så har jag rätt att säga upp kontraktet. Ja. Och folk väntade ju år på det. Och mm. ibland fick de en förstärkare och ibland fick de inte en förstärkare. Uh, och lyckades de under tiden som de väntade på förstärkaren göra sig osanns med honom så blev det ingen förstärkning. Och det här var mm. det, här, det som du pratade om nu var ju då när han var liksom en vanlig... Ja, när han, när han levde. Och, på slutet och, ja. så var det ju bara rekommendationer, det var ju bara liksom stora artister. Ja. Alltså I början hade han väl kanske lite mera, alltså han gjorde mer och sen på slutet... Han hade ju annons i Guitar World. Ja, men precis. Men, men så, så gick ju, här, inte så länge sen gick då Mr. Dumble bort. Ja. Uh -huh. Och han var ju någonting som, som i USA kallas Sovereign Citizen”. Vilket innebär att han levde off the grid när det gäller att finnas där med betala skatt och liksom hela... Att... Han gillade inte det jättemycket. Det gjorde Nej. inte Ken Fisher heller. De var Nej. ganska lika på så sätt. Precis. Och jag vet inte ens om han hade ett bankkonto och sånt eller om han hela tiden var cash eller sånt. Han levde liksom... Han var, han, och Med det kommer att han inte hade registrerat något varunamn. Han hade inte... Alltså, hela det här liksom administrationen runt företag och sånt var han utanför. Precis. Mm. Äh, och även då det nu så kallade dödsbot. Ja. De hade inte tänkt på det. Heller. Nej. Ingen Nej. hade tänkt på det. Och vad hände då? Ja. Typ dagen efter han hade dött. Ja, och, och då var det, en, alltså, då var det liksom någon som helt enkelt registrerat Dumble Amplifiers eller hans namn. Eh, och eh, i och med att det inte var skyddat eller registrerat så kunde någon annan sno det. Ja. Och då var det ju våra kompisar, innan citationstecken, från, mm. från Leeds. Familjen Harrison, om jag förstod förstått det hela rätt. Ja, jag har också förstått att det mm. är det. Ja. Eh, vi låter det vara mm. lite halvosagt, men, ja, precis. men ganska sagt. Ja, eh, i alla fall så som, som har då äger namnet och som då eh, har börjat tillverka dumbbellprodukter. Ja, det bör, mm. första som kom ut var ju att man kunde köpa dumbbellpedaler på Toman helt plötsligt. Mm. Och man bara... Vad hände här liksom? Mm, mm. Och det var ju typ inte långt efter att han hade gått bort. Nej, Nej precis. Eh, och just de här herrarna har ju gjort lite sådana grejer förut med fussar och sådana saker också. Mm. De har det här British... Electric Company eller vad det heter. Mm. De, ni vet att vi har pratat, vi ska inte gå in för mycket på dem, men apropå det här med moral, så har ju de inte någon direkt högstående moral. De har gjort massvis med fula grejer och... De har avkännat sitt straff och sånt, ska vi också säga. Ja, precis. De har ju blivit liksom lagförda och sånt, men, men de fortsätter, vad jag har förstått, liksom att fortsätta liksom på den här dubiösa... Ja, men det, det som är med konflikten nu, då, med det här med Dumble, det är ju att de, de, är ju såhär, ja, liksom... Mm på dem nu, men de har inte mycket att hämta för att Nej. Det, de har missat det helt enkelt. Ja. Och det, nu är det de här, om vi tror att det är de, då, vilket vi är nästan är säkra på, som äger då varumärket Dumble mm. helt mm. enkelt. I mm. Europa, tror jag. Så kanske det är, ja. ja. Om jag har fattat det rätt. Och det medförde då att, jag kommer inte ihåg vilken, de har flera shoppar. Men det var en av dem som hade då en blänkare ute nu att nu kan du beställa din dumbbell förstärkare mm. Vi har blivit liksom dealers då för dumbbell förstärkare Man mm. kan komma hit, man beställer en och mm. så får en byggd. Mm. Det är rätt spännande. Ja, precis. Och då vi är vi tillbaka till det vi sa förut. Om man, om man bortser från det här legala eller moraliska så var det så här att, att Dumble, det som förenade Dumble och Ken Fisher var ju att de gjorde allt själv. Och de tweakade stärkarna till, och i Dumbles fall, och jag tror kanske Ken Fisher också, till den gitarristen som köpte stärken. Så att alla var annorlunda, alla var gjorda till den som hade beställt det. Och, då, och det var därför som Dumble blev träffad i gitarristen, höra hur den spelar, kanske till och med sitta med gitarristen. Och av den anledningen så är ju en trainwreck förstärkare och Dumble-förstärkare det är ju inte en Dumbled train trainwreck om inte de två herrarna har gjort dem allting. Det sagt, jag menar, mm. om de här nu som gör det här har en väldigt bra byggare. Vi har ju träffat på byggare som är minst, minst lika duktiga, ska vi säga. Mm. Och, men det är inte de, så att säga. Nej. Men om det nu är så att man får gå igenom samma process, att de utgår från Dumbledore-schemat som det finns väldigt mycket av, är duktiga på att bygga, man kommer dit och man får samma treatment och mm. får sin unika förstärka byggtid, så är det jättebra. Och det, och det det är en laglig dumble. Ja. Det är bara det liksom den... Den moraliska biten tycker jag är, det är den som är shady. Den ja. legala finns på plats och de har rätt på pappret. Men jag kan tycka, för jag menar, alla de här som gör dumble-kloner och som är svinduktiga, det finns ju jättemånga och inte minst här i Sverige. Eh, och det är fair enough att du sätter ett annat namn på det, du gör en starka som är inspirerad av design och kanske tweakar på ditt sätt. Mm. Alltså det, det har jag inget problem med. Då är man det här liksom som vi snackade om innan med att man, en PRS har tagit intryck av Gibson men mm. gör sin grej av det hela. Det ja. tycker jag är helt fint, legalt och även moraliskt. Men när du säljer en förstärkare mot dels grundarens idéer eller vilja och även då familjens mm. vilja. Mm. Det är då, även om du har rätt legalt och att du kan göra det i Europa, så är du på tunn is moraliskt tycker jag. Ja, det tycker jag med. Mm. Mm. Jag tycker inte ni, ni som hör det här, inklusive mig själv, ska stödja det och köpa det. <hör> det tycker jag inte. Då är det bättre att stödja någon av de här små skuttbyggarna som har vikt sitt liv åt att äh, hedra och äh, föra sitt vidare. Ja, och bli lite inspirerad av. Liksom. Ja, exakt. Och, och, för att det känns, jag har inte hört någon av de här engelska damlarna än, jag tror, inte, jag tror inte att, det, alltså det här kommer ut nu i veckan. Ja, precis. Och, jag, och är det är så att, liksom att de här låter fantastiskt, underbart, så nära Dumble som någonsin någon har kommit. Då tror jag kanske att folk börjar, mm, okej. Okay. Men om det är så att de bara är en front för att kunna sälja grejer i ja. någons namn, mm. så är det ju... Det, är också, det här är också ett intressant dilemma för att vitarister kan ju vara väldigt så här, hmm, om det bara är tillräckligt bra, ja men då kan jag kanske liksom sätta min moral vid sidan ja, men det, är, det, det, det är det ja, det, är det, ja, ska, det, är ja, det handlar om ja. det här lite grann och mm. den där posten som, för att, mm. exakt. Mm. För att, för att, låt oss leka med tanken att de, de här engelska damblarna kommer ut och så sitter någon snubbe i England som har verkligen, han har, han har, han har crack the code liksom, ja. och, och får ut förstärkare som dels heter Dumble och som låter nästan, eller säg att det låter lika bra <gör> som många dumblar då kommer ju folk, då är ju allt förlåtet på något sätt. Då kommer gitarristerna flockas inte hela, ja, det här är nästan, det här är en riktig dumble. Om de är kassa och dåliga, mm. ja, men då kommer folk kunna sätta sig på sina höga hästar och säga, det här är förkastligt. Det beror på, på lite, lite så. Liksom. Ja, så är det lite grann, ja. men det beror också på hur de kostar. För kostar de väldigt, väldigt mycket så mm. kommer de som har råd att köpa dem inte märka någon skillnad, jag Om jag ska vara lite elak. Men, för det, då blir det ju samlare som vill ha en, Ja, så att säga. Det är jätte, jätte, men kan, svårt. Man, kan man säga att vita rister är ganska stora alltså jag menar Om man kollar mig till exempel, jag har ju två liksom ja. som jag älskar. Vi, vi har en replika här varje, varje avsnitt. Ja, men precis. Så att jag menar, då, då, och vi är ju allra högsta grad tvivelaktiga med vår moral för att vi kan tycka att vi sitter här och orerar över hur förkastligt det där och det där är. Mm. Och sen så har vi inte riktigt rent, rent alltså, mjöl i påsen jag, hemma. Säg, liksom. säg inte att jag är ingen ängel på så sätt. <laughs> nej men alltså, Det är en, en intressant diskussion. Liksom, ja. för, att, för att är det så att det är tillräckligt bra och det fyller en funktion för mig så kan jag kanske liksom... Eller jag hittar den här fantastiska gitarren med en Brazilian Rosewood till ett jättebra pris. Då helt plötsligt kanske jag liksom... Att förstå vad jag menar, liksom, ja. att, att man själv är lite shady ibland faktiskt. Jag vet inte om, om ni som lyssnar känner igen det eller om vi bara har tvivelaktig moral, vi som sitter här. Eller jag kanske ska säga det. Men, men, men det, det, det känns som att det är från tillfälle till tillfälle, från pryl till pryl lite grann. Jag, jag tycker att man försöker... Jag tycker inte... Jag försöker liksom, det känns inte bra om det, om man, om det nu är... Att man gör det medvetet, så ska jag säga. Mm -hmm. Man gör det medvetet. Eh, alltså att man har de där tankarna när man då mm. köper eller gör något. Mm. Det, det kommer inte bli bra i längden. Nej. Inte för mig. Jag skulle, jag, jag skulle inte rättfärdiga mig själv då. Ja, men det med att, man, att man förstår att det här är moraliskt tvivelaktigt, men man gör det. det, är det eh, för sin egen vinning. Ja, jag menar, det, mm. det, är, det är högst tvivelaktigt tycker jag. Ja. Men, men om man... Nu kommer det moral och etik också då kanske mm, liksom. Mm. Ja, det är svårt alltså. Mm. Men jag som nu har varit inne i vintagevärlden, där kan du snacka om hur mycket moral det kan finnas med i, i en deal. Mm. Eh, är gitarren original? Mm. Ja, det är originaldelar i alla fall. Mm. Är det original då? Ja, det är det ju, men det, det här kom inte när den, med den gitarren. Nu är det. ju inte gitarrer byggda på så sätt som and, andra grejer, eh, där man kan se så här att den här serienummer på delar och sådana saker. Mm. Så att bara, mm. Den här gitarren skeppades med de här mikrofonerna och det här stallet. Så, så är det ju inte. Utan då kan man, då kan man ju köpa en, en gitarr utan originaldelar, lägga tio år av sin tid på att hitta originaldelar och helt plötsligt så har du en gitarr som är värd jättemycket mer pengar. men och den är original. Mm. Men är den original? Den, den är inte original. Alltså den är inte ursprungsoriginal, men, ja, men har delar. Är. Och Då kommer vi till moral. Det är som alla ja. de här gitarrerna som... Eh, jag men, det var ju väldigt poppis på 70-talet att lacka om gitarrer. Mm. Eh, och många bemödar sig inte att ta bort färgen under. Nej. Eh, och för någon som har tiden och kunskapen så mm. kan man skrapa fram originalfärgen och mm. får liksom buffa upp den och sånt. Så att det, ja, det är fine. Liksom. Mm. Mm. Och, och de gitarrerna kan ju då säljas som original-lack. Mm. Jag, jag tror också det är väldigt viktigt, alltså om man ska sälja en produkt, oavsett om man sitter i England och ska sälja en Dumble, att man kanske också är upfront med att, ja men det är inte Howard Dubbmall som gjort det här. Alltså det är uppenbart för många, men det är kanske inte är uppenbart för en del. Eh, den mm. annonseringen kring den här var ingenting som, det, så att vet man inte att Dumble har dött och hit och dit och sådana mm. saker, så eh, kanske man tycker att det är sitt livsklipp. Ja, och då, och då är man, än en gång tycker jag, liksom, ja men det här är alltså, Just, just diskussion om moral runt saker och ting är ju oftast inte svart och vit, utan det är oftast gråzoner. Ja, ja, ja. I men intressant. Den här diskussionen är ju långt ifrån färdig och den är ju... Vad, vad tycker ni som lyssnar då? Liksom? Vad, vad är moraliskt rätt? Har ni några exempel på, när ni själva varit ute i någonting, där ni har varit tvungna att tänka, men lite grann här, vad är det rätt och fel och så vidare? Mm. Det vart intressant att höra. Och, och, och mm. än en gång då den här grundgrejen som triggade att vi skulle prata om det här nu. Var ju egentligen tycker jag i slutändan kanske inte en så, så moralisk fråga. Och hur vidare man skulle spela på. Nå alltså en Chibson. Mm. Är ju ingen Gibson. För Nej. det står Chibson på den. Ja. Och om den är lika bra som Gibson. Då tycker jag inte jag det är en moralisk fråga. Vilken man ska spela på. Utan då är det mer en. Etisk, eller på frågan, men etik, eller vad, vad vill man förknippas med? Och, mm. Det är inte så moralisk fråga, eller förstå, förutom då arbetsvillkor och la, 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 Ja, men alltså, och, så, så länge du kan se att det inte är en Gibson, även om det bara är på c som skiljer dem hela, hela eller vad nu CH liksom, så är det ju trots allt okej. Okay, visst, de har snott rätt av, men du, om du har koll så, så, så köper du inte en gibson och tror att det är en Gibson. Uh, men men de, är, de är farligt nära det här... Uh, mm. ja, men du, en, en, en grej till ja, innan ja, vi lämnar det här. Förlåt. Ja. Jag tänker, du har ju varit väldigt inne på så här Jim Kelly-förstärkare. Mm. Och där byggdes ju Jim, av Jim Kelly först och sen så byggdes det av John Sör. Ja. Det var de ju upfront front med. Ja. Men det är ändå liksom så här... Då blir det ingen moralisk fråga, då, tänker man. Nej, nej absolut inte. Nej, för, att, för den är licenstillverkad. Ja, men Jim Keller var ju med och hjälpte John Sir och ta fram alla delar. Design, han var ju ja. väldigt aktiv. Nej, det var mer och bygge. Ja, men precis. Han var ju med hela grejen. den han inte gjorde var att sätta ihop stärken. Mm. Men han var del i hela. Han fick betalt. Det mm. var liksom ett, en, en väldigt avancerad licensdel där ja, Han var väldigt inkorporerad. Ja. Så att, och Hade Dumble levt och gjort samma grej med, med engelsmännen så hade ju det också varit helt rätt. Ja, Eller varför inte, varför inte att han hade liksom JM byggt stärker åt Ken Fischer och Cam Fisher varit med och ja. översatt det hela, precis som J. Kelly gjorde med SIR. Då ja, precis är det, som ja. eh, Trainwreck gjorde med Comet. Ja, precis. Så att då är det en helt annan grej och då, då tycker jag att då är man moraliskt helt på land och legalt liksom. Ja, ja det är sant. Mm. Nej, men Det är väl så här i två, 2023, 2023 som vi lever i, så är det svårt eh, att tumma på sanningen. Mm. Eller det är lätt skulle jag säga, men, mm. men det, det, det är också lätt att få reda på sanningen. Eh, lika, lika lätt som det är att ljuga om sanningen, eller undanhålla ska jag säga. Mm. För att de här är ju väldigt, det är de väldigt skickliga på alla de här som, som har då en moralisk dilemma. Mm. är väldigt skickliga på att de ljuger inte, men de talar inte heller hela sanningen. Lying by omission heter det på engelska. Exakt. Att, man, att man inte ljuger, men man underhåller. Undanhåller där. sanningen tills mm. någon frågar. Mm. Men som sagt, det är så lätt att få reda på det då, Så att alla de här grejerna som görs när man gör sådana prylar som vi pratar om. Är nog väldigt bra att det är transparent. Ja. Men tyvärr är det ju så att om du inte googlar och tar reda på, letar efter sanningen och bara utgår från att det är sant. Så kommer du tyvärr liksom drabbas av det. Så att jag menar, alla de här måste vara mera tydliga med det. Men det är också det här att inte vara tydlig som är businessgrejen. Men precis, hur står er moraliska kompass? Hur lever ni med den? Helt enkelt. Kompassen pekar söderut. Ja, men det gör ju faktiskt Vi tar oss dit. till Ja, Han kommer här. Sådär, då kör vi veckans fölster lite hes den här veckan i sådana tider. Jag har tänkt lite kring de effekterna som ibland kommer inbyggt i förstärkare. Och just idag tänker jag inte på fassarna som satt i vissa vokstärkare, eller koriset i Rolands klassiska kombos. Istället tänker jag främst på reverb, men också såklart tremolo, de två effekterna som blivit så intimt förknippade med många förstärkare från 50 och 60-talet. Och om vi ska bena ut det lite, Eh, tremolo brukar benämnas som den första elektriska gitarreffekten, med exempel så tidigt som sent 40-tal. Det som på pappret låter som världens tråkigaste effekt, Mod eh, eller vad ska man säga, modulation av volym, volym som går upp och ner, är i verkligheten en så otroligt kraftfull och stämningsfull effekt. Hur man skapar effekten skiljer sig lite genom åren, och så även soundet. De tidigare kretsarna modellerade ofta biaspänningen på rören, slutrör eller fasvändare och skapade då ett mjukare och mer musikaliskt tremolo. Säger man tremolo eller tremolo? Ja, det får man väl göra som man vill. Jag märker att det lät konstigt nu. Fenders första förstärkare med tremolo, tremolux, kom 1955 och det är ett exempel på bias tremolo. En bit in på 60-talet gled Fender över till en optisk krets där en... Um, vad är det, det, är en, är det? en lampa och ett ljuskänsligt motstånd som skapar tremolot. Och då blir det ett lite, ja det är minst lika karaktäristiskt sound, om än lite hårdare och lite mer rytmiskt än biasvarianten. Reverb då? När vi snackar reverb förstärkare så är det nästan alltid så kallat reverb man syftar på. Man skickar signalen genom en fjärder. eller genom flera fjärder. och det som kommer ut är en upplevelse av rumsklang, det vill säga reverb. Man började se det här i förstärkare sent 50-tal, tidigt 60-tal. Och Fenders första modell med reverb var Vibroverb som kom 1963. Och Efter det här så har liksom Fender-förstärkare oftare kommit med reverb och tremolo än utan. Kombinationen reverb och tremolo har blivit en så, ett så klassiskt sound, det också, när man har båda samtidigt. Intimt förknippat med 60-tal, såklart, då många fick med det i sina Fender-förstärkare och andra starkare med såklart. Och dessutom fanns det inte så många andra effekter att leka med på den här eran. Så det är inte jättekonstigt att så många vred upp reverb, speed och intensity på sina stärkare. Men såklart, även eh, i modern tid så är det här självklara och klassiska effekter. Det finns absolut de som bara behöver en overdrive-pedal. Man har ju redan reverb och tremolo i stärken kan man säga. Men det som fick mig in på veckans ämne var tanken på hur många är det idag som väljer förstärkare baserat på om de har reverb och eller ej? Eller hur många ser det som ett plus och något som är värt att betala lite extra pengar för? Det finns ju så himla många pedaler idag som fixar de här sounden strålande. Ehm, tremolo har det funnits jättebra pedaler länge och nu på senare tid har det även kommit små netta pedaler som emulerade lite knepigare fjärde reverb soundet. Ehm, det är såklart en lite annan grej att ha de här effekterna in i förstärkaren efter försteget och i biasträmfallet i själva slutsteget. Men man kommer i de flesta fall väldigt nära med pedaler. Och det finns ju till och med pedaler som, som gör, ja men på det här temat, det vill säga tremolor och reverb i samma pedal. Jag tänker på uber Flint från Strymon. jag tänker på Hydra tror jag den heter från Kili. Lite också den här som var veckans pryl för några veckor sedan, Sidekick från Crazy Tube. Ja, men, och även, fan Crazy Tube, har någon haft någon annan också där. Ja, men just det här att de två effekterna är så intimt förknippade ihop på grund av att de kom i många förstärkare ihop. Ja, så, Fredrik Uffe och ni som lyssnar. Hur viktigt är det med reverb och mål och är starkare? Är det en selling point? Det är klart inget som liksom, man förväntar sig i sig, en Marshall-topp. Men är lite cleanare. Ofta kombos, så det är väl mer där frågan är relevant. Är det någonting man efterfrågar? Och blir man, är det någonting som drar i när man ser att det finns en starkare? Eller är det bara en bonus som man ibland får och ibland inte får? Och så är det vad det är. Ja, vi kan väl diskutera det här på sociala medier. Ni vet ju var vi finns. Facebook, Instagram, Podbean och YouTube. Så hörs vi även nästa vecka. Har det gått på Hej! Ja, ja. hur, hur ja. tänker du här? Ja, det är en bra fråga faktiskt. Alltså, jag, jag älskar ju eh, framförallt gamla Fenderar, Rolex Blackface Fenderar och jag, jag, jag vill ju gärna ha Reverb och Tremolot. Så du använder ju aldrig Reverb. Nej, men, alltså, men, men, men ska jag köpa en till Lux, Vibrolux eller Twin eller någonting sånt så får ju med det. Och när Jag har ju spelat in det jag inte använt mitt tremolo och reverb i pedalväg, utan jag har använt det i stärkarna. Och det blir ett speciellt sound. Ja, jag håller med dig. Och, och det är ett sound som man känner igen, och som ett klassiskt sound, och som har sin karaktär. Sen finns det massvis med pedaler som gör liknande saker, men jag tycker ändå att finns det där så kommer jag ibland använda det, men ibland inte, beroende på. Men jag, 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 är, alltså, jag är mer ute efter grundsoundet i stärken, än att jag måste ha reverb och tremolo. Men finns det så tycker jag det är coolt. Ja, men jag, jag håller med dig. Eh, och jag använder ju reverb. Jag har ju reverb på hela tiden. Eh, men jag tänker mig, om man har två Princeton då. Två stycken 60 tals Princeton. Mm. Så har ju den en modell utan reverb och mm. en modell med re reverb. Mm. Då skulle jag ju, eller jag har ju den, eh, den med reverb och tremolo då. Mm. Men eh, den modellen som inte har reverb, den låter ju lite annorlunda också. Mm. För det är ju som vi så fint har sagt varit, ju mer du lägger till, ju mer tar du bort. Ja, precis. Nej, men det, är mer, det är mer kretsar som ljudet går igenom och... Du, ja, men precis. Du är avkallat lite på direktheten och punchen, men du får någonting annat istället. Exakt. Mm. Men jag väljer nog gärna en förstärkare som har reverb. Det behöver inte ha tremolo. Mm. För det är ju faktiskt så att... Ja men magneton som jag spelar på nu, mm. den har ju alltså full Alltså träff på både Reverb och Tremolo. Mm. Det är liksom inga kompromisser där, det låter jävla bra helt enkelt. Så. Så där använder jag ju då, re, re, Reverbet använder jag som sagt i alla mina förstärkare som har reverb men Tremolot är det den jag använder. Jag använder inte Tremolot i min Fender. Jag använder Tremolot i min Insulander gör jag för det, det är nice också. Mm. Mm. Men jag har ju en Tremolo, Tremolo-pedal också. Mm. Så när jag behöver liksom, när jag spelar live eller någonting, jag har lite, lite mer kontroll och kunna tempo och lite saker, då använder jag ju hellre pedalen. Ja, generellt kan jag tycka liksom att det är lättare att hitta ett riktigt bra tremolo pedalform än att hitta ett riktigt, riktigt bra fjäder kopi alltså en, en alltså fjäderverbet är svårare att replikera än vad det är att fixa ett schysst Tremolo. Om jag tänker mm. mig så som du och jag använder reverb så är det ju det skulle vi kunna ha en pedal egentligen. För att vi använder ju bara, för, eller jag använder för att få lite rymd. Ja. Eh, och egentligen så live skulle man nästan kunna stänga av det. Alltså förstår mm. du? Mm. För, för, för att, ja, om man inte står i ett tiny weenie litet rum och det låter helt platt. Mm. Men så att på så sätt skulle jag komma, jag skulle ju hade jag en flint så, så är det skitbra. Och på min Bensonstärkar som jag spelar med också väldigt mycket, där har jag ju en separat tank. Mm. Eh, och eh, ibland när jag inte pallar att släpa den, då mm. kör jag Spring på H9. Och det, ja. alltså, det låter ju också bra. Jo, men Jo, Grejen är att när man spelar i ett live-sammanhang så, så hör man inte skillnad riktigt. Men det man spelar in kan jag tycka att, då hör man de här liksom... De här färgerna, färgerna ja, absolut luktsom. Och, och då tror jag, alltså jag har spelat in som sagt med min Vibrolux och med, med ganska känslan mycket, känslan också. Ja, men ganska mycket effekt på reverbet och tremle och det ju, jag har ingen pedal som replikerar det på ett bra sätt. Nej, nej verkligen inte. Så att det, det, det är ganska unikt. Mm. Så att jag, det är inte en förutsättning. Finns det så är det coolt. Uh, finns det inte så är jag inte petig med det på så sätt. Nej, du kommer ju från Marshall där ja, det finns det ena eller ja, andra. Ja. Jag ja. Men, och sen också så här. <laughs> <Just det. laughs> vänjer man sig vid att jobba med pedaler på, på de här våta effekterna, om man det då, eller, eller modulationsgrejerna, så har du ju per default att du kan styra det mer och anpassa det bättre efter eh, situationer. Ja. Än starken, för starken är lite som det är. Ja. Eh, och den kan ha lite olika liv beroende på volym där igen. Mm. Då då. Alltså kan du spela på samma volym hela tiden, oavsett venue, mm. så ja, då är det inga problem. Mm. Men du vet så här en gammal rörstarkare, när man sänker volymet lite grann, reverbet blir helt annorlunda. Ja. Tremolot blir helt annorlunda. Mm. Så Det är inte bara att bara, oh, nu är det samma fast lägre. Nej, och, det, och Det är just att det, det är så, så liksom inkorporerat i, i grejen. Och Då kan ju en pedal vara lättare att styra och lättare att ställa in. Och framförallt då liksom är det så att kanske ute spelar och kan inte ta med en stark, du måste ha en backline rig Och då behöver du ditt sound, ditt pedalbord. Ja. Så att, ja, det finns för och nackdelar. Mm. Jag är inte stenhård åt något håll, men jag älskar soundet liksom mm. i det man har. Jag håller med. Mm. Uh, ja. Ja, ska vi till veckans pryl kanske? Ja, men jag tycker det. Ja, vi kör. kör. Veckans pryl. Ja, Veckans Pryl är ju en eh, liten favorit. Eller design, eller är så kretsen är en favorit. Kretsen är favorit i repris. Ja. Men designen är ju lite annorlunda och det är då den här Nobels ODR1 Mini. Just det. För Nej, var... den heter bara ODR Mini. Förlåt. ODR heter den bara, okej. Okay. ODR Mini. Ja. Jag tror som... det var ODR 1 Mini. Ja, som är ju helt enkelt den klassiska Nobels ODR 1-kretsen i lite mindre pedal. Ja, och det här är så himla roligt för att eh, jag har ju saknat den flaven lite grann. Mm. Eh, på, alltså på mitt stora bord så har jag Automatonen. Där kom den. Ja. Det var ju ett tag som vi snackade om den. Ja, faktiskt. Ja. Men där har jag ju rattat in ett ljud som påminner väldigt mycket om min absoluta favorit ODR1-krets som är då Vemram ODS. Mm. Shanks då. Just det. Så att jag har ju liksom det soundet lite grann, mm. men ändå inte. Oh, nu vet jag. Mm. Men i det här lilla bordet, när jag satte upp det, så kör jag ju Benson Preamp då, som är då Automatonens grundpedal. Mm. Men den saknar ju liksom den här midfilter och sånt grej, som är så himla fint tycker jag, mid i ODR-kretsen. Mm. Håller du med om det? Ja. Just midden där, hur den ligger och yes. kompressioner och sånt. Låg midden och allt. Ja, ja precis. Så mm. kände jag att du skulle vilja ha någon sån pedal på det här lilla bordet då, och hade inte så mycket plats. Då dök upp en sån här mini, som jag mm. köpte bägge. Det var också roligt, vi gick ut och kollade lite kring den. Och då finns det en video när, när då, eh, han som ansvarar över att den här produkten är så poppig som den är, Tom Bukovac Just det. Han har ju verkligen missionerat om den här kretsen. Liksom. <laughs> verkligen. Ja. Hela Nashville är ju eh, grön på grund av honom. Mm, mm. Men då är han på en, en pedalaffär i Nashville. Mm. Och de jämför blindtest, eller för honom. Han mm. sitter med ryggen emot eh, och han får jämföra olika pedaler. Mm. Och första vändan de gör så här, då nailar han då första, eller riktiga. De säger inte till honom. Mm. Men så bör han blanda upp liksom igen hit och dit. Och sen så han bara, nej äh, men det där är min favorit. Mm. Absolut, det där är favoriten. Och mm. det är minin. Och det är minivarianten. Ja. ja, ganska roligt. Kanske den billigaste hela Han testen. blir väldigt chockad ja. själv. Ja. Eh, men eh, den, den låter väldigt, väldigt bra. Och den mm. är inte lika basig, tycker jag, den här lilla som den stora. Mm. Men den, den, den stora har ju switchen också. Precis. Men den, har, alltså, den här kretsen har den här klassiska sköna kudden i låg, mid, övre bas som är, som är så otroligt skön att spela på och som bidrar till det här feta soundet. Och Det är, inte, det är just det här, att den funkar i Nashville är ju att den här pedalen ihop med en tele är ju verkligen klockrent. Liksom. Och det ska vi få höra nu. Ja, för nu har vi tysk-telen och sen har vi då vår Dream från Universal ja. Audio som vanligt. Sitter fortfarande ellis micka på den där, jag har inte bytt tillbaka den. Jag ska faktiskt sätta tillbaka originalmicken och det är för att jag inte inte för att jag inte tycker om Ronellis-mickarna, men den äh, gitarren lever verkligen fullt ut med sina gamla mickar. Ja, de låter skitbra. Äh, Okej, okay, hur Var... låter den rent då? Yes. Nu har vi ett litet... Äh, sånt där, ja, nu åker den bort. Kabeln. Hörlurskabeln som mm. alltid är ett problem. Det här är alltså tysktillnaret in i Dreamer då. Ja. Ja. Och då har jag ställt in den här med Unity-volym och eh, försökt i alla fall och Driven rakt upp och Spektrum rakt upp. Mm. Och vad är Spektrum? Spektrum är en liten eh, specialkontroll faktiskt. Den fungerar så att när du höjer den så höjer du, eh, du höjer diskanten men du höjer, nej du ska tänka efter. Det är, både med, det är alla frekvenser samtidigt ja, på något sätt. Exakt. Vi, ska, vi, vi mm. kan testa den helt enkelt. Ja. Den, den, den jobbar både i midden och i skanten. Exakt. Mm. Eh, men nu är den rakt upp då. Den har till, yep. till och med ett litet sånt... Den snärtar in där. Ett, ett litet du, hack. Ja. Okej, okay, då eh, rent igen då. Nu kommer den. Alltså det är den här... Den här kudden i lågmidden. Mm. Ja, eller lite singel string då. För höra, eller liksom lite. Alltså det är lätt att hålla till på bassträngarna för att den har sån tjong, tjong i bassträngen. Men på diskantsträngarna låter det lite grann så här. Mm. Mm. Eh, och vi kör spektrum nu, nu är det fullt, eller eh, klockan tolv. Om ja. jag drar av den helt. Mm. Då får du för mycket kuddar i sängen. Ja, då blir det liksom mindre diskant och lite mer bas va? Mm. Ja, så nu är det fullt åt det hållet, så är det fullt åt andra hållet. Mm. Mm. Eller hur, mer diskant och eh, mer, mer, mid Låter som? Precis. Mm. Om jag drar och sätter tillbaka den lite grann då då, så nu står den på klockan tre. Mm. Ja, men det gillar jag. Ja, det öppnar upp lite mer. Det öppnar upp lite grann, Vad säger du om att dra ner lite gain? Mm, ja. gör. kör ner till elva. Äh, mm. till... Ja Snyggt. Och stäng av den en gång för att höra liksom... Och sen igång. Det ja. ja, det där är underbart. Och det är ett... Visst, man får lite mer botten känns det som. Men det är också ett väldigt, ne väldigt neutralt ljud. Om man slår på den så är det inte som att man upplever att det blir en helt annan EQ. Utan... Vi ska mm. testa en, en grej bara lite snabbt. Mm. Jag sätter på Benson. Mm. Så här låter den då. Mm. Och så trycker jag i Nobels också. Mm. Nu stängde jag av Benson. Mm. Du väldigt bra. Ja, och, och det är någonting som den här pedalen gör, framförallt ihop med en coil Gura, som gör att den bara känns... Jag, jag, alltså, jag är ju såld på den här kretsen och jag förstår varför sådana som Tim Pearce och Bukovak de här är också där. För att... Vill du bara få lite mer av allt och det fortfarande låter väldigt naturligt och väldigt förstärkaraktigt så är den här pedalen fruktansvärt bra. Ska vi testa gainen då? Om jag mm. tar gainen klockan tre också. Nu blir det ganska mycket gain. Mm. Funkar också. ja gainen då. Mm. Låter bra men den blir lite nästan för komprimerad. Ja, jag är där. löjda vid 11 där någonstans. Mm. Ja, jag kan tänka mig att upp till 12, 1. Mm. Testa testa 1 en gång. Ja, och Sen kan man sänka på lite grann på gitarren ner till typ 8. Ja. Jävla grymt. Jättebra. Alltså, och den, det är så roligt med Nobels. Alltså, nu gör ju den här eh, Kaj Tatschabana som då designar den här. Han gör ju sina egna Nordland-varianter som är svinbra. Men de här kostar ju nästan ingenting jämförelsevis och behåller verkligen essensen i det och liksom det originalet. Det får jag ändå säga. Mm. Eh, alltså man kan hitta de begagnade ner mot 500 kronor. Ja. Eh, och det är no-brainer. Ja. Och den här minen borde alla ha en i fickan. Ja, verkligen. För att den gör, den... den den eh, snällar till ljudet lite grann, mm. den, den tappar inte karaktär. Nej, och sen gör den något lite, lite morr i lågmidden som passar så bra framförallt i singer colk liksom. Mm, mm. Dagens tips. Yes. Eller veckans pryl <laughs> Och dagens tips. Ja, ja, ja. Eh, precis. Eh, vi gör den här shamelessa pluggen igen. Jag tror mm. att det går fortfarande. För på fredag så spelar vi på gamla Enskede Bryggerier med vårt band White Canaries. Ja. Black black Tribute-bandet. Ja. Det blir mycket gitarr. Ja, verkligen. Kom lite och kolla. Ja, vad kommer du att spela på? Jag vet inte. Jag har inte, inte jag det blir en överraskning. Ja, ja. kom dit och se. Ja. <laughs> vi Det gör, gör vi. Hej, då. Hej då.